Anestesi innebär att vi utsätter våra lungor för en stress där vi alltid tappar muskeltonus. FRC kommer att minska, matchning mellan perfusion och ventilation kommer att försämras och man får en ökad sjunt. Och atelektaser kommer alltid uppstå i större eller mindre grad. Postoperativa lungkomplikationer är bland de vanligaste komplikationerna till kirurgi. De förlänger vårdtiderna avsevärt och detta kostar pengar. I Critical Care 2010 hade man räknat ut att i USA drabbas 583 300 patienter varje år av postoperativa lungkomplikationer. Och 92 000, lite drygt av dem, kräver intensivvård. Och detta till en kostnad av 3,42 miljarder dollar. Och vad värre är, det kostar ju också patienters lidande och faktiskt deras liv. Postoperativa lungkomplikationer är den viktigaste oberoende prediktorn för 30 dagars mortalitet postoperativt. Kan vi göra något åt det här? Ja, för att kunna göra någonting åt det så måste vi veta vad det är. Vi måste ha en definition. Vad är postoperativa lungkomplikationer? Det har man varit helt oense om ganska länge. Och tidigare i år så publicerades en artikel där man nu har kommit till någon form av konsensusdefinition av postoperativa lungkomplikationer. För det är väldigt opraktiskt och svårt att jämföra resultatet mellan olika centra och mellan olika studier om man inte har samma definition. Man gick tillväga som så här att man hittade 2000 artiklar om postoperativa lungkomplikationer. Man valde ut 85 stycken av dem och konstaterade sedan att endast 45 av de här artiklarna var något att ha. Och när man då hade i den här expertgruppen gått igenom detta nogsamt så har man nu kommit fram till följande definition av postoperativa lungkomplikationer. Atelektas, pneumoni, respirationssvikt och då med ARDS-definitionen som vi ju känner till, den nya Berlin, inte längre så nya, men ändå Berlin-definitionen och postoperativ aspiration. Dessutom, och det är nytt, så hade man nu graderat postoperativa lungkomplikationer i 4 olika allvarlighetsgrader. Däremot så bestämde man också att patienter som drabbas av postoperativ lungemboli, pleuravätska, får ett kardiogent lungödem eller drabbas av en postoperativ pneumotorax eller bronkospasm. Det ska inte gruppas in under postoperativa lungkomplikationer. Däremot fäster man vikt vid postoperativ reintubation. Patienter som behöver reintuberas, det ska räknas som postoperativ respirationssvikt. Och när det gäller oplanerad reintubation postoperativt så kom i år en retrospektiv genomgång av drygt 8800 patienter som hade genomgått stor allmän kirurgi eller kärlkirurgi på ett stort sjukhus i New York under åren 2013-2016. Där kunde man se att 1,6% av de här patienterna behövde en oplanerad reintubation. Och om man jämför, spelar det någon roll om man behöver reintuberas postoperativt? Ja, jämför man outcome mellan de som oplanerat reintuberas så kunde man se att vårdtiden är kraftigt förlängd. 21,5 dagar jämfört med 4,5 dagars vårdtid för de med förlängningen för de som behövde oplanerad reintubation. Och likadant så skiljer det i mortalitet. 33% dödlighet jämfört med 1,3%. Så det här är ju någonting som man verkligen vill undvika.
Vilka är då patienterna som fick oplanerat reintuberas postoperativt? Ja, det är patienter med hög ålder, högre ASA-klass, patienter med kronisk hjärtsvikt, akut njursvikt, men också patienter som har haft en nyligen viktnedgång, hypoalbuminemi, eller patient med ett förhöjt preoperativt krea. Vilka är då riskfaktorerna för postoperativ lungkomplikation? Ja, ålder. Ju äldre patienten är, desto högre risk att drabbas av postoperativ lungkomplikation. Patient som är över 80 år har en 6 gånger ökad risk för postoperativ pneumoni jämfört med en patient som är yngre än 50 år. Och det här beror säkert på minskande fysiologiska reserver, ökad closing capacity och lägre ventilationsperfusionsratio. Fler riskfaktorer. Patienter som har dålig saturation preoperativt, som kommer ner på preop och redan där ser man att de har en saturation under 90, ja, då har man ökad risk för postoperativ lungkomplikation. Likaså patienter med hög funktionell beroendegrad, det vill säga patienter som behöver hjälp med det mesta. Patienter med ASA-klass 2 eller högre, patienter som har en kronisk hjärtsvikt eller KOL, och framförallt då de högre stadierna av KOL. Rökning, det ska vi återkomma till, innebär en ökad risk för postoperativ lungkomplikation. Liksom om man har en nyligen genomgången övre luftvägsinfektion inom en månad före operation, då har man en oddsratio på 5,5 att drabbas av en postoperativ lungkomplikation. Så ska man genomgå ett elektivt ingrepp efter en övre luftvägsinfektion, och då ska man nog skjuta på det.